Du, vad var det du skulle säga? Jo, det var berättat. Sitter ni bekvämt i bilen? Ja! Kör vi den högra filen? Ja! Inte vi som har den rätta stilen? Ja! Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! In på macken bränner en lax. Tanken full, virke och snacks. Läden lyser, basen är tung. Första groggen och man är kung. La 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 la. Oh, oh, oh. Varva ur, bränna däck. Är därför som de kallar oss för gatans skräck. Hoppa in, det finns plats för fler. Och nu vill jag bara fråga er. Sitter ni bekvämt i bilen? Ja! Kör vi den högra filen? Ja! Inte vi som har den rätta stilen? Ja! Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! 30 kilometer i trafiken? Ja! 180 decibel, dunkar biten? Ja! Trycker spita och geppa till livet? Ja! Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! Sitter ni bekvämt? Ja, la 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 la. Oh, oh, oh. När vi glider då. La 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 la. Oh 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 oh. Sitter ni bekvämt? Ja, la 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 la. Har vi pratat om någonstans när vi glider då. Ni som tutar, det skiter vi i. Bara ut med fingret och kör förbi. Vi har inte bråttom. Vi har skön musik och mycket sprit. La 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 la. Oh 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 oh. Varva ur, bränna däck. Är därför som de kallar oss för gatans skräck. Hoppa in, det finns plats för fler. Och nu vill jag bara fråga er. Sitter ni bekvämt i bilen? Ja! Kör vi den högra filen? Ja! Inte vi som har den rätta stilen? Ja! Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! 30 kilometer i trafiken? Ja! 180 decibel, dunkar biten? Ja! Trycker spita och geppa till livet? Ja! Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! La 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 la. Vad var det så? Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! Sitter ni bekvämt? Ja, la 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 la. Oh, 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 oh. La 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 la. Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då! La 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 la. Oh, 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 oh. Sitter ni bekvämt? Vad var det så? Har vi pratat om någonstans när vi glider? Då!